Ja, men det kunde stämma att hans undan. Vad har du hört om Clifton? Han hade en utställning, en galleri här för så här, konstutställning. Alla grejer han brukar skriva upp i annonsbladet. Ställen jag besökt, hundar jag haft, allt sånt där. Vad är det för folk som lär känna honom på något sätt? Är det? Han är lustig man. Han satt i en annons i ett reklamblad för att berätta om sig själv. Om sig själv. Det är alltså denne Clifton Fexmo som vi nu ska träffa. Stor profil i Luleå och på så sätt kanske en av Norrlands största lokalprofiler. Ja, men vad vi har förstått så beskrivs han ibland som Norrlands så här, roligaste original. Det finns en hel del problem här dock. Vi har alltså kommit med helikoptern hit till Luleå. Det är oerhört härligt att vi är här. Men det är samtidigt en så kallad chansning. Clifton har tidigare gått med på att träffa oss. Men nu går helt plötsligt så ringer och säger nej, det blir ingen inspelning. Dyker de upp så polisanmäler dem. Det kan bero på att vår redaktion där hemma inte alltid är så bra på det sociala planet. Så som du och jag är. Nej, men Olle Palmlöf kan säga något fel. Ja. Så här är det. Vi får chansen. Nu skickar vi fram geniet Filip Hammar. Okej, wish me luck. En människa som kommer vara 100% mot att träffa oss kommer efter ungefär 4 minuters konversation med mig vara absolut, vi gör det här. Clifton Fexmo. Märker jag att han är på sur på Olle så kommer jag ju addera på det och säga att vi är väldigt misslyckade eller missnöjda med honom som producent. Men så, kan du, går han på Lina och säger att det är en klassisk så här, praktikant, det är ett misslyckande om man tar in sådana. Det handlar om blixtsnabba beslut baserade på första intryck i Cliftons ansikte nu. Kör någonting, vi har varit ute på vägarna, vi har inte haft mobilen, vi har varit i Övertorneå. Vi har bara hört att vår redaktion har behandlat dig väldigt illa. Ja, har betett sig på ett dåligt sätt. Försöker få igång en dialog så han tror att vi är någon slags Jehovas vittnen. Clifton? Är det engelska? Nu skickas han fram. När det som bäst behövs kliver han in. Då skickar vi fram honom. The negotiator. Hej. Hej, Filip Hammar heter jag. Kommer från Kanal 5s 100-höjdare. Jag förstår det, för jag vet att min redaktion ibland är lite otymplig att jobba med. De är lite märkliga. Olle Palme, jag gillar inte honom riktigt, jag heller. Så jag vill ju för det första be om ursäkt för deras beteende, för jag har hört att ni har kommit. Hugger han huvudet av Olle, det är bra. Nej, så att jag menar, grejen är att vi är ju ett team som ständigt är ute och reser, så vi har inte så mycket kontakt med vår hemmaredaktion. Vi är inte som dem, så att säga. De är ju så storstadscentrerade. Vi är ju jag är från Köping utanför Västerås och min kompis är från Sundsvall. Men vi jobbar ju egentligen helt separerat från dem. Det enda de gör är ju hjälper oss att boka upp resorna. Men det är vi som gör själva programmet. Han har gjort det igen, alltså. Jag tror han har gjort så, det igen. Sveriges mest begåvade förhandlare. Ta ner kameran här så. Här har vi Clifton. Hej, Clifton. Hur heter jag? Jag kommer från Sundsvall. Här är vår fotograf Johan. Han kommer från Vänersborg. Johan. Men frågan är, skulle du kunna tänka dig att presentera lite av dig själv för oss? Mm. Tror du på det? Ja. Men ska vi få och titta på det där innan de stänger? Ja, vi gör det. Vi har den här utställningen, ja. Men du, varför har du blivit en så stor lokalkändis i Luleå? Ja, eller för att du är ilsk? Ja, nej, jag är inte ilsk. Det är bestämt. Många gånger så kan jag se på en människa hur den tänker i och med när man pratar med den eller hur den beter sig. Lugna nu. Hejsan, det är Clifton. Hörru du, det här museet, vad har de sitt förråd här? Museet? Ja, hon vet inte, det ser jag på. Quatre consonnes et trois voyelles, c'est le prénom de Raphaël. Je le murmure à mon oreille et chaque lettre m'émerveille. C'est notre main qui m'ensorcelle dans le prénom de Raphaël. Comme il se mêle, comme il les entremêle. Nu är de här, jag ringde ju och sa att det blir ingen, men nu kom de i alla fall. Ja, så här såg de ut, de här klippen som var i. Ska jag kort sätta in tittarna i ett sammanhang bara. Det här är alltså, vi är på något slags arkiv här där Clifton har donerat grejer till museum genom åren. Och när de inte får plats på museum i de aktuella utställningarna, då handlar de i arkivet. Jag tränar på symaskin genom att sy fast reflexer på olika kläder. Var det en vecka då? Ja, det var en veckas information här. En liten del av de filmer jag sett under mitt liv, en av annonserna här. Day of the Evil Gun, oskyldigt dömd. Barnen från Fossmifjället, Bronum från Kvaire, Gyllene revolvern, först laddkorpen flyger, Rocky jakten på fröna skatten, Ines får ut den sista pälsjägaren på fjällvärld, salt och kul. Hon var från hälsningar. Här är också roligt. Jag borstar tänderna med blåvit tandkräm eller Colgate. Det är ju någon slags blogg egentligen. Fast i annonsform. Ja, dåtida blogg. Dåtida blogg, ja, så här. Allergiker sedan några år, Clifton Fexmo. Ja.
qu'ange étrange d'un autre ciel. Pas de délices, pas d'étincelles, pas de malice en Raphaël. Les jours sans lui deviennent ennui. Jag har kört olika småbarnskaruseller och virvelvinden som också är en karusell. Jag har sålt biljetter och ibland tagit emot dessa. Samt en del andra arbeten på Tivoli. Det är så bra. Det är så roligt att du vecka efter vecka har låtit folk ta reda på det. Fredrik, är det så att vi återigen har en Dustin Hoffman här? Du, det tänkte jag precis säga förut. Du påminner dig om skådespelaren Dustin Hoffman till utseendet. Det är de levande ögonen tror jag. Vad gjorde Olle, vår producent, vad var det som irriterade dig som han gjorde dig egentligen? Han började, hörde du, fitta. Nej! Det kan inte ha sagt! Ja, han skriker i telefon och din jävla fitta. Du måste låta Olle besvara den här kritiken. Olle, vad sa du? Vad hände? Vad är din version av det här? Lina, vår otroligt duktiga researcher, pratade med honom kanske 8 gånger på telefon. Och jag ringde honom och han var helt fruktansvärd. Mitt enda intryck av Clifton Fex var att han är supertrevlig. Och sista gången så började jag faktiskt nästan gråta. Så bad hon mig ta över liksom, kan jag prata med honom och se om det händer något bättre. Och då var han otroligt otrevlig åt mig också. Fan. Enda sättet att nå den här trötta gubben är att köra hårt mot hårt. Va? Då sa jag, någonting i stil med. Nej, du din trötta fittskalle. Håll käften och lyssna på mig. Ja, vi kommer inte mycket längre. Kifton, det som började så oroligt i förmiddags här. Nu känns det som att det bara är glädje. Vi kan väl alla säga att man är våldsamt trött på det här med bloggar. Det här det vi har stiftat bekantskap med idag är någonting mycket, mycket mer unikt. Det är någon slags föregångare till bloggeriet, men någonting oändligt mycket mer kreativt. Som en man under veckor, alltså flera år, varje 10 vecka, år, tror jag, har betalat för att sätta in små, till synes triviala, onödiga anteckningar ur sitt liv. På den tiden, framförallt kanske för 6 år sedan, då var det här annonsbladet någonting alla i Luleå läste. Så att Clifton Fex mot treradare blev någon slags statsangelägenhet. Sen måste vi givetvis klargöra att vi inte riktigt vet vem som har rätt i den här fejden mellan Olle Palmlöf och Clifton Fex mot. Nej, men man har ju på känna att det är Olle som har fel. Tror du det? Nu går vi vidare. Det gör vi.